Den svenska pingströrelsen har Levi Petrus. Missionsförbundet har sin P.P. Waldenström. De lutherska kyrkorna i stort har Luther och kalvinisterna har Calvin. När Guds församling inför 50-årsjubileet 1961 letade bland pionjärerna efter någon de kunde upphöja till kyrkofader fann de två svenskar. Den ene var död och den andra levde i enkelhet i San Paulos utkanter. 50 år efter att de grundade Guds församling upphöjdes de två svenskarna till hjältar. Och berättelsen om dem har numera nästan lika hög status som en bibelberättelse. Så att det här med att skriva en bok när man som jag är van vid nyheter är väldigt, väldigt svårt. Särskilt till en början. Jag upplevde det här mycket att jag hade liksom skrivit... Jag tyckte att jag var klar så här med det här kapitlet. Och då hade jag skrivit en sida. Så att nu... Och det, från det läget då så har jag nu i slutändan så hamnar jag faktiskt i det omvända att jag skrev väldigt långt till slut och det känns som en stor personlig utveckling för mig och nu är den faktiskt ganska tjock hela boken. Jag är väldigt glad över att den finns och att den är så fin tycker jag.